Jaha, så det var skönt. Han luktar inne. Det är nymålat. Ja, det var ju nyligen renoverat. Det var moderniserat av ThyssenKrupp för någon månad sedan bara. Jag tror det var förra året, slutet förra året tror jag. Alltså spår gjord av trä. Det är därför det blir så här gammal teknik. Det är ojämnt. Glider på den där. Alright, let's go back down. Den här hissstyrningen brukar vara lite kinkig om man öppnar grinden ungefär så här. Den här var inte kinkig. Man har ju en sån där säkerhetsgrej där. Men den verkar vara urkopplad på den här. That's it.